Det vi börjar med här nu då är att lägga upp maskor. Och framstycket och bakstycket stickas likadant upp till halsringningen och där vi maskar av för nacken på bakstycket då. Så uppläggningen och det vi stickar fram till halsringningen då på framstycket kommer stickas likadant. Så jag börjar med att göra en ögla och lägga på ena stickan, ta andra stickan, gå in igenom. Och sagt, ni får ju ha räknat ut hur många maskor ni behöver. Jag kommer ju lägga upp 72 maskor, det ska vara delbart med 2, eftersom resorna jag kommer sticka är en rätt en avig. Och 72 maskor för mig på stickor 4 i detta garnet ska bli 30 cm brett då. När jag har lagt upp en ögla, så har jag suttit och gjort här lite förväg, men lagt upp en ögla, gå in genom öglan, plocka med mig garn, dra igenom, vrider och lägger på baklänges. In genom öglan, dra med garn, vrid och lägger på baklänges. Och på detta sättet kan vi ju lägga upp oändligt med maskor. Slipper att tänka på att garnet ska räcka till att lägga upp alla maskor vi behöver. Så när ni har lagt upp era maskor så ska vi visa hur vi stickar kanten då ner till som ska vara resårstickad. Och det är inte så svårt, det är en rätt en avig. Så lägg upp tills ni har önskat antal maskor och så fortsätter vi sen när vi börjar sticka resår. Nu när vi har lagt upp önskat antal maskor så är det dags att börja sticka resåren. Vi börjar alltid med en kantmaska och kantmaskan stickas alltid rätt. Så jag börjar med en rät maska. Sen börjar jag med resåren och då är det först en rät och sen en avig. Sen en rät igen och en avig och så upprepar vi varannan rät, varannan avig hela varvet. Och när vi har lagt upp så att antalet maskor är delbart med 2 då så kommer sista maskan innan kantmaskan bli en avig. Så när vi vänder och stickar tillbaka så kommer vi sticka likadant som vi gjorde nu. Börja med en kantmaska och sen börja med rät, avig och så vidare. Och det här stickar vi tills vi har fått lagom önskad längd på resåren ner till här. Och jag brukar sticka en 3-4 cm när det är till bebis och barnkläder. Så när ni har stickat klart resåren så hoppar vi vidare till med hur ni fortsätter att sticka på tröjan. När ni har stickat klart resåren, nu har jag börjat lite här för jag tänkte jag skulle sticka och visa med hur slät stickningen är. Men när ni har stickat klart resåren så är det dags att börja sticka slät stickning. Och här har jag börjat med att sticka bara räta på hela det här varvet. Och det stickar jag, fortsätter jag bara sticka räta varvet ut. Och sen när jag vänder till nästa varv så kommer jag sticka bara aviga. Så varannat varv rätt och varannat avigt. Och sen stickar ni på det här då tills, och det här beror på om ni gör bakstycket eller framstycket. Men tills det är dags att maska av för antingen halsen eller nacken. Så som jag visade på diagrammet innan då. Så nu stickar vi bara det här släta då. Och sagt framstycket för mig så maskar jag av det när allt mäter 27. Och skulle jag sticka bakstycket så maskar jag av när allt mäter 31. Alltså allt menar då resåren och slätstickningen. Och sen så, ja, när vi kommer dit så ska jag visa er hur ni gör beroende på om det är bak eller framstycket. Men nu då så sticker det här varvet klart med räta. Och sen när jag vänder, så jag börjar alltid med en kantmaska då, som sagt. Så här börjar jag med en rät i kanten och det är det vi ser ihop arbetet med sen i kantmaskarna. Så en rät i kanten och sen kör jag resten av varvet avig. Och sen den sista här är ju rät med. De på kanten är som sagt kantmaskor. Annars är slätstickningen varannat varv räta, varannat varv aviga. Och när jag stickat klart då så kommer jag visa sen, beroende på om det är fram- eller bakstycket ni gör, så får ni kolla på hur vi gör för halsen. Eller för nacken och sen knapparna så på bakstycket. Så det är bara att sticka på.